1375 eller 1354 står här. Vilken eller vilka av funktionerna ovan är en andra grads funktion? Ska vi ta fram dem först. Som ni ser det nu i A då, vi säger A. Den här A, stort A där. Så om jag ska omvandla den här till i är lika med 2 multiplicerar med x upphöjt till en halv betyder det. Så ser ni att jag har en potens. Så det här är potensfunktion. Och den b så har jag i är lika med. Om jag gör den här till täljaren så har jag 3 multiplicerar med x upphöjt till negativ 2. Nu har jag fortfarande potensfunktion. Och c och d behöver ni inte ens tänka. Ni har högsta grad där är 2. Så det är andra gradsfunktion. Och d är, vi har exponent, x som exponent. Så vi har exponentiell funktion. Så om vi svarar på de frågorna. Andra gradsfunktion är c. Och d då. Potensfunktion är a och b. C exponentiell funktion är d.